morgon på er. Det är midsommarafton. Så jag kan se. Så jag ser du kameran? Ser du kameran där? Ser du kameran? Det är den 25 juni och det är midsommarafton. Så jäkla mysigt. Och jag och Fille har precis vaknat här i denna lilla stugan. Och det är liksom så här en liten stuga. Alltså, en liten stuga som hör till Gabbes och deras sommarstuga. Som ligger i Hällvik. Och här ska vi vara hela helgen. Så som sagt så är det midsommarafton idag och vi checkade in igår torsdagen och ska sova här till söndag. Alltså, är du hungrig Loppan? Så jäkla mysigt. Sommarstuga var det, ja. Ska gå ut, Loppan. Kom där. Kom där. Här ligger midsommarstången. Oj, vad varmt och skönt. Underbar morgon. Blå himmel. Hoppas att det förblir så här idag. Så mysigt. Så här är den mysiga sommarstugan. Och nu ska Svea ha frukost. Och vi ska göra frukost. God morgon, god morgon. Hej Loppan. Har du hittat upp oss Gabby? Vad mysigt. Svea, är du hungrig? Ska vi äta lite? Varsågod. Har du varit så klippt nu, Fille? Nej. Jag får se. Nej. Men alltså, han är så skygg mot kameran. Hur går det, Gabbe, då? Jo då. Håller du på att få upp flaggan? Ja. Har du fortfarande kallingarna på det? Nu så är klockan typ 11 och vi chillar lite här i stugan. Har legat oss jordat lite och Gabbe håller på att få upp flaggan och vi ska klä midsommarstången och ja, fixa och trixa lite. Fram med sånghäfterna, duka, ja, vad gör man mer? Och i eftermiddag så kommer Emmy, Julia, Sune och Jakob. Så vi ska vara 8 stycken totalt. Och äta gott och dansa och fira midsommar. Kanske ner och sätta oss på stranden lite ikväll. Ja, vi får se. Men som sagt, klockan är typ bara 11 så att det är några timmar till vi ska ses. Så det blir chilledill. Jag vet inte, det blev lite mulet nu. Jag hoppas att solen kommer tillbaka. Nu börjar det bli fint här. Hallå! Glad midsommar! Glad midsommar! Glad midsommar! Tjena Jakob! Jo. Och du leker med Sveabuse? Nej, thank you.
är det med Maggen? Det är bra. Oh, hon ska bli mamma i augusti. Så tosigt. Så roligt så. Det har varit sol och nu är det moln och det är väldigt torr, men det är väldigt skönt och varmt. Och vi sitter här, dricker lite vin och äter lite chips som nu är slut, skräll. Och lite kallt dryck där och så. I vårt eget blod. Ja, nu är vår öl klar, Gabbe. Mm. Lite skummigt, dock. Tingsnäpan. Som ni kan se i vår förra vlogg när vi bryggde dem. Väldigt fin färg, ja. Väldigt skummiga dock. Midsommar. Har du badat i havet idag? Tjoho! Tjoho! Är det vågor? Tänk om jag hade lilla nubben på ett snöre i halsen. Hej, hej. Här har vi alltså glass med yoghurtbar och Emmys egna kolasås. Och hur gjorde du denna fantastiska sås? Ja. Whisk. Det var tre ingredienser. Det var sirap. Vanlig sirap. Den ser lite rosa ut. Nej, ljus. Jaha. Grädde, vispgrädde och smör. Du hade alltså inget sånt där socker? Nej, men det ska vara det nästa gång för det blir bättre, tror jag. Jaha. Mm. Ja, det är det. Ser väldigt gott ut. Okej, midsommaroppet 2021. Jakob!
morgon, god morgon. Det är midsommardagen, klockan är 9 och vi har precis vaknat i stugan. Dags för frukost, det är strålande sol och gårdagen var magisk. Hej, god morgon hjärtat. Har du vänt mig i natt? Har du vänt mig? Nu ska vi upp till stugan och käka lite lunch. Mm. Midsommarmat från igår. Hallå snygging. Tjenis. Vad gör du nu? Nu så sitter vi här, klockan 18.07, dricker lite vin, äter lite chips, ranch chips med French Island. Gammal fresh, klassiker. Fresh Island. Fresh Island. Och Gabbe försöker kissa. Försöker bajsa oss via. Som vår egenbryggda öl till det. Ja, vill du visa den? Mm. Det gjorde jag nog en gott, tror jag. Men. Mm. Och den heter Tingsnejpan. Japp. Yep. Vill du... Den är jävligt kolsyrad. Vill du visa dina öltatueringar? Där har jag Henry och Sally. Som är Mikkelers. Ni känner säkert igen det om ni gillar öl. Deras logga är lite så, eller de är... Ganska logga, Nej. Två skål. Och, eller, ett skål. Och liksom så, OK. Alldeles är under kontroll. En liten smiley och ett kor och så, och lite jag. Så då har vi to the sea. Kom så lite närmare med den. Älskar havet och stranden. Och det går ju samma tema då som palmen och min lilla kamera då som är med mig överallt. Sen där har jag ju ett ögonlock. Mm. Och en kaffe. Mm. Och en måne som var min första. Mm. Sen har jag några på fötterna. Men du borde ha en galge, men sen är det nog alla såna. Och något med Svea. Ja, en golden får jag göra. Mm. Här. Sen har vi en familjetatuering. Ja, en sol. Jag tror jag visade den sist, var det inte då jag fick kramp? När jag lyfte på benet, eller nej, jag drömt det. Hej vän. Ditt hår flyger jättekul. Bakifrån. Jolanda? Jag vet inte, jag är nog med. Det är tydligt musslor eller en skagen kanske. Skagen? Ja, toast. Ja.
Oj Julia, vad hände med vloggen? Vi glömde det. Nu är det söndag, det är alltså midsommar. Dagen efter midsommardagen. Det är söndag kväll, klockan är 6 typ. Vi är back in city igen. Checkat in här hemma igen i huset. Ja, legat och solat hela dagen i trädgården och fixat och tvättat och så, och packat upp. Och nu står Gabbe vid grillen. Mm. Vad blir det för något? Lite ribs. Ribs. Fan vad gott det luktar. Nej, så att det har varit en väldigt chilledilldag. Hej Bisse. Är du glad att vara hemma i trädgården igen? Är du glad att vara hemma i trädgården igen? Men det har varit en helt underbar midsommarhelg. Alltså verkligen så, så mysig. Och vi har badat och chillat och ja, levt riktigt stugliv. Så härligt. Och ja, som sagt, nu har vi tvättat och packat upp och fixat och donat, städat lite. Ja, så nu blir det bara en grillkväll här hemma. Vi ska äta ribbenspjäll, vi ska äta heta räkor och vi ska äta vitlöksbröd. Cravar vitlöksbröd så jäkla mycket just nu. En liten caprese och kall Pepsi typ på dansbanan tror jag. Och poppe ikväll. Så att ja, imorgon är det måndag igen. Back to work och allt det där. Ja, ni kan få följa med under middagen och sommaren. Men om inte ses mer så här, om inte jag pratar mer, så tack så jättemycket för att ni har hängt med denna härliga helg. Så ses vi snart igen. Tjena!